Freak Power, ja, precis. Det är då våran elektrifieringssatsning som vi började planera för ungefär 2 år sedan. Då. Och det går egentligen ut på att ta tillvara på den el som vi kan få ut vårt nät i Sverige och använda den så effektivt som det bara går. Och vårt sätt att göra det på är att först börja med ett batterienergilager som vi nu bygger här på anläggningen då, som kommer vara ha en effekt på 5 megawatt och en energiinnehåll på 5 megawattimmar. Sen har vi 5 megawatt i nätet då i våran inkopplingspunkt som vi då kommer kunna bygga en laddstation på för tunga transporter då, som vi också har fått stöd från Energimyndigheten att bygga då. Och tanken med det och syftet med det är att accelerera hela omställning för tunga transporter. Så att vi kommer kunna ha då inom ungefär 2 års tid Stockholms snabbaste laddstation, skulle jag vilja våga påstå. Det kommer bli megawattladdning på 8 laddpunkter i den här laddstationen. Så det är en rejäl satsning. Och sen försöker vi lansera ut flera sådana här energihubbar som vi kallar runt Stockholm här de närmaste åren fram till 2030. Då.